Alltså när vi lyssnar på den här debatten återigen så låter det som att integrationsproblemen de uppstod hösten 2015. Så är det ju inte. Alltså i förra valrörelsen så hade vi exakt samma diskussion. Det lät exakt likadant från de här sju. Och vi hade den i valrörelsen 2010. Ni har ju inga riktiga lösningar för ni förstår inte det mest grundläggande problemet i integrationen. Nämligen att människor vill inte till... De har inte kommit till Sverige för att tillhöra det svenska samhället. De har kommit till Sverige av helt andra skäl. Vi måste ställa krav på att bor du här då ska du bli en del av samhället. Hur ska du kunna få ett jobb om du inte vill ta chefen i hand? Hur ska du kunna få ett jobb om du inte pratar? Man måste anpassa sig. Din lösning Jimmy Åkesson, det är att vi inte ska ta emot några flyktingar alls. Nej, klart, det är då, jag förstår, och då har man naturligtvis inga integrationsproblem, det förstår jag också. Men Sverige är ett av världens rikaste länder och det är klart att vi måste kunna hjälpa människor i nöd och på flykt. Däremot så är det ju så att vi får också hit, vi får verkligen hit också värderingar som vi inte vill ha. Och en av dem vi har fått hit är ju hedersförtrycket. Det vill säga att männen bestämmer över kvinnorna. Och det är ju ett förfärligt förtryck. Om en svensk man slår sin fru, vi pratade om det innan, så är det ändå så att den mannen straffas och omgivningen utesluter den mannen ur den sociala gemenskapen. Men i hedersförtrycket så ställer ju omgivningen upp på dem som slår. Vi har kort tid kvar nu. Gustav Fridolin. När jag lyssnar på Jimmy Åkesson, ja det är sant. Du har låtit precis likadant i alla debatter. Oavsett om det har kommit många flyktingar eller få flyktingar. För dig har de alltid varit för många. Miljöpartiet bildades för över 35 år sedan för att rädda den här planeten. Påminn mig igen Jimmy Åkesson, varför bildades ditt parti? Kort replik och sen ska vi gå vidare. Ja, vi ser ju hur bra ditt samhälle har fungerat. Det är därför jag har tjatat om det här i alla år. Jag kommer fortsätta tjata tills vi har fixat det här samhället på riktigt.